Hej, jag heter Anna. Jag driver yogamala.se och tänkte yoga här. Där jag fokuserar mycket på att öppna upp hjärtat. Och så det blir mycket fokus på ryggen. Jag hoppas du ska tycka om sekvensen. Och det vore roligt om du ville hänga med och yoga tillsammans med mig. Så låt oss gå bort på yogamattan. Jag ska börja med att sitta på rumpan. Personligen har jag svårt att komma ner på rumpan, så att jag behöver använda mig av ett kloss eller block eller vad man vill kalla det. Så jag sätter mig på den. Roterar ut lårmusklerna. Roterar ut barnmusklerna. Se till att lilltån pressas ner i golvet. Lyfter dig upp. Lyfter bäckenbotten genom att knipa. Placera händerna bakom ryggen. Handflata mot handflata om du kan. Om det är helt omöjligt, håll om dina armbågar. Men försök hålla handflata mot handflata. Och så försöker du hitta andningen här. Andas in ut genom näsan. Försiktigt släpper du händerna, kanske får du skaka lite om det känns i handlederna. Plocka bort blocket om du satt på det. Kommer upp på alla fyra. Knäna höftbrett isär, händerna nedanför axlarna. Koppla på bäckenbottenmusklerna och nedre magmusklerna. Och andas ut här, vi skjuter rygg, hakan mot bröstkorgen. Pressa händerna i golvet. Andas in, kommer du upp, sträcker ut halsen bakom axlarna. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Och vi kommer till neutralt läge. Låt händerna komma lite längre framför er. Fortfarande axelbrett mellan händerna. Sätter i tårna. Kommer upp i en yogahund. Var försiktig, tänk om det är tidigt på morgonen. Så att kroppen hunnit vakna ännu. Du kanske vill promenera lite på stället så går det bra. Försök bara hitta andningen här. Andas långsamt och djupt in. Pressa händerna i mattan. Hitta bäckenbottenmusklerna. Knip om dem. Lugn och fin andning. Om du vill kan du lyfta höger fot ifrån golvet en decimeter ungefär. Och jobba vänster fot ner i mattan. Och så byter vi. Sätter i höger, lyfter vänster ben. Sätter ner foten. Så kommer vi på tårna, kommer över i en plankposition, kliver fram med fötterna till händerna, låter fötterna vara höftbrett isär, håller våra armbågar, slappnar av i nacken.
Rulla försiktigt upp, koppla på lårmusklerna. Huvudet sist. Sätt ihop fötterna. Pressa fötterna i golvet. Så andas vi in, armarna kommer upp här. Titta på tummarna. Andas ut, vi fäller framåt, titta mot benen. Andas in, lyfter upp bak med skulderbladen. Andas ut, kliver bakåt, försöker ha händerna nedanför axlarna. Sätter i knäna och kommer försiktigt ner. Eller om du brukar komma ner direkt i chaturanga så gör du det. Andas in, sträcker ut framsidan, pressar fötterna i golvet. Andas ut, vi kommer upp i hunden igen. Kommer över i en plankposition en gång till. Kliver fram med fötterna till händerna. Sträcker ut framsidan. Andas ut, fäller mot benen. Andas in, kommer hela vägen upp. Andas ut, fäller framåt. Titta mot benen. Andas in, tittar upp. Andas ut, kliver bakåt igen. Och du kommer ner. Så som du brukar göra. Andas in, sträcker ut framsidan. Andas ut. Kommer upp i hunden. Så kommer vi över i en plankposition. Sätter i knäna. Kommer försiktigt ner. Händerna ska vara långt bak. Mot de nedre revbenen. Så andas vi in. Kommer upp här. För ihop armbågarna bakom revben. Pressa fötterna golvet. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp. Hop med armbågarna. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp. Pressa händerna i golvet, fötterna i golvet. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp igen. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp. Andas ut, kommer ner. Andas in, kommer upp. Andas ut, kommer ner. Sätter i knäna och kommer försiktigt upp i hunden en gång till. Så vill jag att du för höger knä in till bröstkorgen. Försök hålla lite där. Sätt sen höger fot så långt fram du kan. Pressa vänster häl bak. Kommer försiktigt upp. Fläta upp fingrarna bakom ryggen. Och borra skulderbladen neråt. Andas ut, sätter händerna i golvet, kommer bak och upp i hunden. För vänster knä till bröstkorgen, håller där. Sätter foten så långt fram ni kan. Flätar igen ihop fingrarna bakom ryggen. Pressa höger häl bakåt. Bara ner skulderbladen. Andas ut, händerna i golvet, upp i hunden igen. En gång till, för höger knä till bröstkorgen, håller. Sätter foten så långt fram du kan. Sätter ner bakre foten, så att vi kan komma upp i krigare ett. Titta på tummarna.
andas ut. Händerna i golvet, upp i hunden. Vänster knä in till bröstkorgen. Sätter vänster fot så långt fram ni kan. Pressa höger höll bak. Oj, förlåt. Nu blev det fel. Så kan det gå. Sätter ner foten. Och handflatorna kommer upp här. Titta på tummarna. Och funkar så djupt. Det känns okej för dig idag. Ut, kommer ner. Upp i hunden. Och vi kommer över i en plankposition. Sätter i knäna. Och kommer försiktigt ner. Lägger i fötterna. Placerar underarmarna framför er. Axelbrett mellan armarna. Sprider ut fingrarna. Pressar fötterna i golvet. Och vi andas in och kommer upp här. Pressa armbågarna i golvet, händerna i golvet, fötterna i golvet. Titta gärna mot nästippen. Andas ut. Vänster arm kvar. Och vi ska ta tag om höger fot med höger hand. Pressa foten ner i mattan utanför höften. Pressa vänster armbåge i mattan. Tänk nästan som om du lyfter knät från golvet. Se vad som känns i lårmusklerna när du tänker den tanken. Andas ut, vi släpper. Byter sida. Glöm inte att pressa höger armbåge och ordentligt ner i mattan. Och så försök tänka att du ska lyfta vänster knä från golvet. Hur känns det då in i benen när du tänker den tanken? Andas ut, vi släpper. Placera nu händerna ungefär vid bröstkorgen. Pressa fötterna i golvet och vi andas in och kommer upp här. Först med lätt böjda armar, om ni vill kan ni sträcka på armarna här. Titta gärna på nästippen. Pressa händerna ordentligt ner i mattan. Andas ut. Kommer bak i barnets ställning. Pannan i golvet. Andas in i ryggen här. Ska vi göra lite avslappning. Det kan vara skönt om ni har en yogamatta till att använda den, eller om ni har en filt som ni kan rulla ihop, eller om ni har ett sån här yogakloss eller block, vad ni nu kallar det, så kan ni lägga det under ungefär där skulderbladen är. Och så lägger ni ner, bara smälter. Och slappnar av.
och yoga med mig. Jag hoppas det känns bra i kroppen. Om du gillar yogasekvensen så får du gärna ge en tumme upp här. Du får också mer än gärna lämna kommentarer, frågor. Jag svarar så fort jag kan. Om du tyckte att yogasekvensen var bra så får du också gärna dela med dig av videon på Facebook bland dina vänner. Kika gärna in på min hemsida yogamala.se och prenumerera på min YouTube-kanal, då skulle jag bli jätteglad. Tack så mycket, hoppas vi ses snart igen. Hejdå!